Den mätta dagen, den är aldrig störst. Den bästa dagen är en dag av törst. Nog finns det mål och mening i vår färd, men det är vägen som är mödan värd. Det bästa målet är en nattlång rast, där elden tänds och brödet bryts i hast. På ställen där man sover blott en gång, blir sömnen trygg och drömmen full av sång. Bryt upp, den nya dagen gryr. Oändligt är vårt stora äventyr. Ja, det har väl knappast undgått någon som tittar på den här serien vi gör här att det handlar om träning. Så borde det ju vara. Så jag tänkte, vi har inte pratat så mycket om det faktiskt än, men vad har du för grundprinciper när det kommer till din träning? Grunden tycker jag, oavsett egentligen hur länge du har tränat eller vad ditt mål är med träningen, så är det basövningar. Alltså övningar som till exempel benböj, marklyft, bänkpress, militärpress. Övningar som tar hela kroppen. Där du kan använda mycket vikter. Och ligga på en moderat, alltså någonstans kring 6-12 repetitioner. Det är väl egentligen min grund när det kommer till styrketräning. Att försöka höja vikten, bli starkare i basövningar någonstans i repsintervallet 6-12 repetitioner. Ja, ur ett bodybuilding-perspektiv kanske man ska säga då. För det är ju det där du sysslar med. Jo, givetvis. Om man ska inte gå in på något grenspecifikt höjdhoppsträning, om man ska träna styrketräning då, eller om man skulle gå in på något styrkelyftprogram eller tyngdlyftning, för det har jag inte någon jättebra koll på. Utan om vi pratar nu om att forma kroppen och göra synbara förändringar på det visuella. Då är det den typen av program som jag rekommenderar. Och sen hålla sig till att minst mellan 25-50 arbetssätt per muskelgrupp per vecka. Om man tittar... Eller arbetsrepetitioner menar jag, inte arbetssätt. Nej, precis. Ja. Mm. Jo, sen har vi det här, den eviga frågan, jag vet inte vad man kan säga det, men strikthet kontra, ja, hur strikt tycker man ska köra, just hur mycket ska man gå mer på kontakt än att fokusera på vikten man kör på, eller hur resonerar du där? Jag tror det beror väldigt mycket på vart du befinner dig i livet och när det kommer till träning. En nybörjare som går in på gymmet tycker jag alltid ska fokusera givetvis på att hålla en väldigt, väldigt bra form. Men den progressionen en nybörjare ska sikta på, det är att hela tiden öka vikten. Sen kommer man ju till någonstans där man inte kan längre öka vikten och fortsätta träna på ett säkert sätt. Och det är då man måste börja lägga in andra parametrar, alltså sänka vilan, öka repetitionerna kanske. Alltså använda sig av andra saker än att bara öka vikten hela tiden från pass till pass. Men som en nybörjare så kommer du väldigt långt med att köra väldigt få typer av övningar. Någonstans kring 6-12 repetitioner. Öka vikten från pass till pass hela tiden. Jag tror det var... Jag vet inte vem det var som sa det. Men
det finns ju många som säger det att skillnaden mellan en bodybuilder och en styrkelyftare är att styrkelyftaren försöker göra vikten så lätt som möjligt och en bodybuilder försöker göra den så tung som möjligt. Tycker du att det ligger något i det? Lite ligger det väl kanske i det. Det är ju bra som bodybuilder kanske eftersträvar kontakt och sånt hela tiden. Men återigen, det kommer vi till hur länge, på vilken nivå är bodybuilden? Hur länge har bodybuilden tränat? För alltså, jag resonerar om så att alla som tränar egentligen för att förändra sin kropp är bodybuilders. Sen har man ju olika, sen har man kommit olika långt i sitt mål att bygga kroppen så bra som möjligt. Och alla kanske inte vill stå i tajta tanga. Nej, så är det. Man har olika mål och sånt. Men just när det kommer till träningen, så i början, då tycker jag inte att du ska fundera på att göra vikten så tung som möjligt, utan i början så handlar det om att med en bra teknik, utan att fuska för mycket skulle jag säga, öka vikten och bli starkare hela tiden och pressa sig själv hela tiden. Sen kommer man till en viss nivå som jag känner själv kanske att jag kommer till, och det där beror säkert från person till person, från kropp till kropp, när det är dags att ta det där steget. Men jag känner inte längre att jag kan gå in på gymmet och bara fokusera på att öka vikten i övningarna, för då kan jag inte längre göra det på ett säkert sätt som gör att jag kommer hålla. Och det var ett jättebra bevis på det i höstas nu när jag hela tiden ökade vikten i alla övningar, och till slut funkade det inte längre, utan då brast det någonting i bröstmuskeln. Och då får man helt enkelt tänka om och försöka fundera på vad finns det för andra sätt nu att bygga kroppen på. Och det är ju kanske att köra mer set, kortare vila. Det finns mycket saker du kan öka liksom din träning på och öka progressionen med. Mm. Det är också en ganska normalt bland bodybuilders just på elitnivå, får man väl tillägga, att man kör med väldigt hög intensitet. Skulle du säga att du kör högintensivt eller försöker du återhämta dig mycket mellan seten? Till att börja med så det där ordet intensitet är väldigt diffust, för det är olika coacher, olika personer menar olika saker med ordet intensitet, så jag vill veta vad du menar. Jag menar det som, för jag läste en artikel med Christian Thibodeau tror jag, som syftade på vad Vince Gironda, nu är vi inne på riktigt byggarnörderi här. Ja. Vince Gironda syftade på när han menade vad intensitet, och att det var kort vila mellan seten då. Och Ben Pakulski till exempel menar ju på att intensitet är intensiteten i ett set, hur mycket energi du lägger ner i ett set. Och intensitet har ingenting med vila att göra. Så det är därför det blir så svårt att diskutera just ordet intensitet. För om vi byter ut det ordet med vila mellan set då. Mm. Jag tycker att man ska resonera där. Och kanske man ska förändra det tänket i perioder också. Ja, definitivt. Och där handlar det återigen. Jag försöker ju att nu trycka ner vilan så mycket som möjligt. För jag försöker träna enligt densitet mer eller mindre just nu. Alltså, jag kör 1,5 timme med mina gympass. Och jag försöker göra så mycket arbete som möjligt under den 1,5 timmen. Fast jag fortfarande kan bibehålla relativt tunga vikter. Så det blir att jag lyfter relativt tunga vikter relativt många gånger med relativt kort vila. En gyllene medelväg, ja, som man kan det är säga. Så jag tränar just nu. Mm. Sen skulle jag vilja säga att det är bättre kanske att fokusera på lite längre vila. Och att du kan prestera bättre i varje sätt istället. Om det är så att du är på en annan nivå i din träning, till exempel en nybörjare återigen. Kanske inte behöver liksom fokusera på att nu ska vi hålla nere vilan så mycket som möjligt. Utan då är det viktigare att fokusera på att vara utvilad i nästa sätt så man kan prestera bra i det sättet. Mm. Det du representerar här, det är ju ett ganska klassiskt upplägg som väl ändå man kan säga har funkat genom alla år. Men vad tycker du om alla de här trenderna som kommer och går vid dog crap och GBT och så vidare. Jag tror det kan vara bra för en medelbra byggare. Till en början tycker jag att du ska hålla dig verkligen mer basic än vad de flesta liksom, riktiga programmen är. Alltså precis som jag sa, välja ut några basövningar, bli starkare i basövningarna. Det finns sådana program också, men de blir ju inte lika flashiga. Men där har du en bra grund till en nybörjare. Sen när du börjar komma upp på en medelnivå,
då tycker jag att det är jättebra kanske att hålla sig till såna här program som är ganska tydliga och som ändå funkar och har ett bra upplägg. Att hålla sig till dem under vissa perioder och byta lite mellan programmen om du inte riktigt har stenkoll själv på hur du vill träna eller om du vill ha någon coach som hjälper dig. Då är det ändå bra att ha några riktlinjer och då kommer ju de här programmen som du nämner GVT är jättebra. Jag körde ju ett GVT-inspirerad start på passet idag till exempel när jag körde 10 set stångrodd supersetat med 10 set lutande bänkpress. Femmer på båda övningarna. Det är ju en, det är ju grundprogrammet i princip i GVT. Sen fortsatte jag gjorde andra saker efteråt också då, för att det räcker inte riktigt just nu så som jag känner med träningen. Mm. Nej, men sen när du kommer vidare till en lite mer avancerad nivå, då tror jag inte längre att de här programmen som någon coach sitter och gör och döper till något, att det kan ta dig till nästa nivå och göra det på ett säkert sätt. För de flesta programmen har ändå en väldigt given progressionsmodell. Och ökade belastningar. Ja, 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 eller om det finns andra också givna progressionsmodeller. Men när du kommer upp till en för hög nivå så måste du byta oftare än vad de här programmen tillåter. Eller vad de här programmen säger när det kommer till progressionen. Och kanske anpassa dig ännu mer från dag till dag, för att du kan inte öka hela tiden när du kommer till en viss nivå i din träning. Det finns ingen möjlighet att en kille som Usain Bolt till exempel springer snabbare 100 meterslopp varje pass. Utan det funkar inte så, utan det kommer vissa dagar, vissa perioder då du kan hela tiden öka. Men det kommer vara många gånger där du får liksom hitta andra progressionsmodeller än just det här, bara lyft tyngre. Ja, precis.